Hanna drömmer om äventyr på stranden hon styr sin häst i galopp. I ett paradis på vår jord med slättland och skog, ja där har hon sitt hopp. Lena rider fri som vinden med sitt vackra fullblod mistral. Lena vet vad hästar tänker, lyssnar sen god vård hon skänker. Ett liv med hästar är hennes val. Hon mår bäst bland sina vänner, alltid i sitt hjärta känner. Hon har ett härligt liv med mistral. Skadan. Titta vilket matfråk jag är. Ja, ska du bjuda hela skolklassen eller? Nej, jag hade tänkt att bjuda två jättar. Jag undrar vem den andra jätten är. En sjusovare, som vanligt. Hugo, titta på mig när jag pratar. I geografi är dina betyg jättedåliga. På svenskan gör du så lite som möjligt. 60 fel på en uppsats på 4 sidor. Jag har inte haft tid att plugga. Hugo, alla dina betyg har sjunkit i botten. Du måste skärpa dig. Du tänker bara på annat och du vet precis vad jag menar. Du spenderar din tid på ranchen, kvällar och helger. Nu räcker det. Från och med nu måste du göra dina läxor innan du träffar dina kära kompisar. Okej, det lovar jag pappa. Men idag hade vi planerat en ridtur och de väntar på mig. Eftersom vi är överens så får du gå. Men kom ihåg. Du ska vara hemma 6 och förutom läxorna så måste du öva ordentligt på skrivstil. Är det förstått? Jag litar på dig. Tack pappa, jag lovar. Du kan lita på mig. Det hoppas jag verkligen. För om du inte är hemma 6 ikväll, då blir det andra bullar. Då skickar jag reglis till hästpensionatet. Kom Anais, vi kan inte vänta hela dagen. Hallå? Hörrni, vänta, han kommer nu. Du är jättesen. Varför det? Vi tänkte ge oss iväg utan dig. Ledsen, men jag skog tjejer överföll mig och bad om min autograf. Men jag lyckades slita mig loss. Säkert. Försök rulla ur sängen lite tidigare nästa gång. Vi kan väl sova på ranchen i natt. Jag vill höra vad du tycker om ett program jag har övat in med Sila. Sluta, Mistral! Såja! Hästarna är nervösa idag. Släpp fram mig, Anais. Hur är du? Vänta ett tag. Vad säger som har picknick där uppe? Kolla utsikten. Nej, det är nog för svårt för hästarna. Kan vara farligt. Även för en proffsryttare som du. Sluta nu, det är lätt. Det är ju så nära och vi är så... De där två kan verkligen ta picknick precis var som helst. Ja, reglis ditt matvrak. Sluta och komma ut mig nu. Kom nu tjejen, vi ska minsann visa att vi kan. Titta på honom. Vilken tjurskalle. Lena, Angelo, titta där. Hugo, det är farligt att rida där. Han är oförsiktig. Hugo, stanna. Kom genast tillbaka. Ja, ni överdriver alltid. Åh nej, han kommer att rasa. Kom, Mistral.
det är lugnt. Lena! Israel! Han måste resa sig. Jag ringer djurkliniken. Åh nej, ingen täckning. Lena, jag rider till kliniken och hämtar din pappa. Du stannar här hos Mistral. Prata och lugna ner honom. Du kommer klara det här, eller hur? Ja. Oh. Funkar det? Angelo, hur gick det för Mistral? Han har skadat ett ben. Jag hämtar Lenas pappa. Jag hoppas verkligen att det inte är allvarligt. Han är så kall. Han fryser på grund av skadan. Han måste få värme. Ta med socker också! Lena, förlåt mig. Jag är verkligen ledsen. Stick iväg, Hugo. Jag behöver inte dig. Du kan väl gå och hämta dig gliss, okej? Och du har fortfarande kvar aptiten. Men det var ju Lenas pappa. Då kommer inte Angelo hitta honom på kliniken. Ja, du har förstått det, Gliss. Vi hämtar honom. Shh. Lugn nu. Vi måste flytta Mistral till vägen. Men han får ju inte röra sig. Om han stödjer sig på benet kan det bli värre. Han kan inte ligga här. Vi måste flytta honom från stupet så långt det går. Jag vet att vi tar en jättestor risk. Men om han rasar, vad ska vi göra? Vi ska göra ett stöd. Såja, bra Sila. Vi är framme. Hej Fanny, är Bruno här? Det är bråttom, Mistral har skadat sig. Nej, han är inte här. Han var tvungen att åka på hembesök hos fårfarmaren. Vänta, jag ringer honom. Hej, just nu kan jag inte svara, men lämna ett meddelande så ringer jag tillbaka till dig så fort jag kan. Tyvärr, telefonsvarare. Okej, tack i alla fall. Vad gör du? Du trodde det var dags att rida hem. Ja, det är det egentligen. Men vi måste faktiskt rida och hämta Lenas pappa nu. Sätt fart! Oroa dig inte, Mistral. Vi ska ta oss härifrån. Det är klart. Jag hoppas att det håller. Någon här? Hallå, Bruno? Är du här? Men, vad gör du här, Hugo? Vilken tur. Mistral har blivit skadad. Va? Vad har hänt? Jo, han har nog skadat ett ben. Och det... mitt fel. Kämpa, Mistral! Stå upp! Vart tog Hugo vägen? Jättebra! Kom! Fortsätt! Nej, inte hitåt!
Duktig häst. Det går fint. Hur gick det, Lena? Blev det bra? Bandaget höll fint. Vi har haft tur, Anais. Bara inte skadan blir värre. Du är helt slut. Vila dig. Vi kan ändå inte göra mer nu. Vi får vänta på din pappa. Du ser också rätt trött ut. Hugo, berätta hur Mistral blev skadad. Förklara hur alltihop gick till. Jo, han halkade på stenar och sen ramlade han och slog i ett ben. Hoppas ni har bundit honom. Han får inte gå just nu. Det kan förvärra skadan. Hugo! Vad gör du här? Han kom för att berätta om skadan. Var exakt är Mistral? På den smala vandringsleden. På väg upp mot örnutsikten. Det är inte sant. Det är förbjudet att köra bil där. Bilen kommer inte fram. Va? Om Mistral inte får röra sig och vi inte får köra upp bilen, hur gör vi då? Jag börjar med att undersöka honom. Om skadan är för allvarlig är det ingen idé att ta ner honom till bilen. Vad menar du? Jag åker förbi kliniken och hämtar utrustning. Vi ses där uppe. Okej. Kom, vi sticker. Men klockan är snart 6 och jag måste verkligen vara hemma då. Visst, åk hem du. Jag rider tillbaka till Lena och stöttar henne om Mistral är allvarligt skadad. Angelo, var är pappa? Var är transporten? Han får inte köra hit upp. Din pappa bad oss vänta här. Han skulle förbi kliniken och hämta utrustning. Ja, men om man inte får köra upp hit, hur ska vi då göra? Vi undersöker skadan. Och är den för allvarlig? Varför har ni flyttat honom? Vi var tvungna. Han låg för nära stupet. Åh, du mår inte alls bra. Man får aldrig flytta en skadad häst. Vi börjar gå. Va? Men din pappa sa ju att... Om vi väntar här kommer Mistral inte att orka. Vi måste flytta oss. Lena, en häst kan inte gå på 3 ben. Vi ska ge honom många fler ben än 3. Nej, bli inte stressad av de andra. De är här för att hjälpa dig. Kom. Så ringer jag tillbaka. Pappa, det är jag. Strunt i det. Han blir arg vad jag än säger. Jag kan inte överge dem nu. Måste vi gå på den här smala stigen? Vi har inget val. Vi måste gå här. Men först så måste vi rensa bort stenar. Tillbaka mot Mistral! Mistral! Sluta! Det är för din skull vi gör det här. Vi försöker rädda dig. Men om du inte hjälper till nu så klarar vi inte det här. Okej, nu tar vi en paus. Hej! Kan Mistral gå nu? Hugo! Tog det så lång tid att hitta Reglis? Nej, men jag skulle... strunt i det. Vad gör ni? Alltså, vi använde Sila och Josefin som kryckor för att hjälpa Mistral att gå, men Mistral stör sig på Sila. Vi skulle kunna byta Sila mot... Stick härifrån! Du kan inget och du kan inte göra något. Jag fattar inte ens varför du kom tillbaka. Släpp förbi mig! Vad håller ni på med? De är trötta och stressade och ni ställer till med bråk precis bredvid dem. Det är inte klokt! Lena... Reglis går bra ihop med Mistral. Om vi byter Sila mot Reglis så kommer det säkert att gå bra.
det kanske funkar. Förutom att Hugo absolut inte skulle klara av att göra en effektiv krycka. Mm. Du har rätt. Men du klarar det nog bra. Mm? Va? Jag sa till er att vänta där uppe. Pappa! Ta in Mistral i bilen. Jag undersöker honom på kliniken. Tack för all hjälp. Oroa dig inte. Vi skulle aldrig lämna dig. Stå riktigt stilla nu. Det är snart klart. Vad har hänt? Vi har letat överallt i flera timmar. Väntar du hos veterinären? Vet du vad klockan är? Jag vet att det är sent, men låt mig förklara. Nej, pappa, jag vet. Vet du, vi har varit oroliga också, va? Snälla, förlåt mig. Jag försökte ringa, men det har hänt en Det får vara slut med kompisar. Jag kommer. Nå, vi väntar. Mistral är en stark häst. Jag vet att han kommer klara det. Lena, jag måste verkligen gå nu. Du har inte ens frågat hur Mistral mår. Vad är egentligen ditt problem? Kan du förlåta mig? Vi har hittat en inre blödning. Åh nej, det är inte sant. Men vi har allt under kontroll. Det var tur att ni gick ner med honom så snabbt. För annars hade vi inte kunnat hjälpa honom. Jag har kollat överallt. Inget är brutet. Bara en spricka i benet. Det kan ta tid att bli återställd, men det kommer att läka jättebra. Tjoho! Jag visste det, jag visste det! Ja. Du är i alla fall inte arg. Jag säger förlåt till dig också. Hej då, Mistral. Ta hand om Lena. Jag kommer att sakna er. Pratar du med hästarna nu? Varför säger du hej då? Det var inget. Vi ses i skolan på måndag. Sätt dig i bilen. Men... Förstår du inte? Vi visste inte ens var du var. Jag sa klockan 6. Jag litade på dig. Och jag varnade dig. Jag ringde hästpensionatet. Han kommer att hämta reglis. Nu är det slut med ranchen. Vänta ett tag. Det är inte hans fel. Va? Snälla, lyssna. Lenas häst råkade ut för en olycka. Om inte Hugo hade stannat och hjälpt till så hade han kanske varit död nu. Vad händer här? Hejsan. Hejsan. Så Lenas häst har råkat ut för en olycka? Ja, och om inte de här fyra hade lyckats ta ner honom hade han säkert inte överlevt skadan. Snälla, du får inte förbjuda Hugo att vara på ranchen. Det har han inte förtjänat. Problemet är att Hugo inte pluggar och hans betyg är en katastrof. Och det tillåter jag inte. Det är klart. Du har helt rätt. Men om Hugo förbättrar sina betyg, vi kan hjälpa honom. Om jag ger dig chansen, kommer du att plugga då och komma hem i tid? Du kan lita på oss. Vi ska hjälpa honom med alla läxor. Åh ja, vi ska sparka honom där bak. Han behöver mer disciplin. Ugh.
Hallå? Ligger du fortfarande kvar? Gå upp med en gång. Tack för att du peppar mig. Nej, jag börjar faktiskt vänja mig vid det. Men varför sa du inget? Jag visste inte riktigt. Jag är inte så bra på att anförtro mig. Jag gör verkligen underverk. Och nu, då ska vi simma lite. Okej, okay. Inte så långt. Du har redan jobbat så bra. Men, vart tog Hugo vägen? Honey, ta det lugnt nu. Vi har en sjukling här. Lena drömmer om äventyr på stranden hon styr sin häst i galopp. I ett paradis på vår jord med slättland och skog, ja där har hon sitt hopp. Lena rider fri som vinden med sitt vackra fullblod mistral. Lena vet vad hästar tänker, lyssnar sen god vård hon skänker. Ett liv med hästar i hennes val. Hon mår bäst bland sina vänner, alltid i sitt hjärta känner. Hon har